45 sekunder. Ska också nämna det att i lopp 5 segrade 3 match om en. Christian Månsson för 1, Guvernör Godaiva, Ulf Eriksson 3, mål nummer 2 och Lindos. Och då är det start om 30 sekunder. Femton. Klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i lopp 6. Innerspåret försvarar nummer 1, Tågastorm, Jan Norberg. Utan ditt 2, Filip. Galoppera nummer 1, Tågastorm. Då är det 2, Filip på väg mot ledningen. Utvändigt nummer 4, MP Domino. Som också tar över ledningen. Diskvalificerad 1, Tågastorm, Jan Norberg. Tredje häst nummer 3, Olsims Arne. Och fjärde nummer 5, Ravne Kiro. Stefan Johansson i ledningen med 4, MP Domino. Bakom den är nummer 2, Filip. Sen 3, Olsims Arne. 5, Ravne Kiro. Bakom den är 7, Stjärnvin Linn. Först i andra spår nummer 8, Ivars Viking. Följs i sin tur av 10, Nygårds Solan. Samt 11, Källsjö Viking. Snart ett varv, travat i lopp 6, med nummer 4, MP Domino, i täten. Följer med i rygg, gör nummer 2, Filip. Ser vi galopp längre ner i fältet för 10, Nygårds Solan. Som finner benen igen men tappar mycket mark och position. Ut på sista varvet med 4, MP Domino. Före nummer 2, Filip. 3, Olsims Arne. Först i andra spår är nummer 8, Ivars Viking. Bakom den är nummer 11, Källsjö Viking. Men det är Stefan Johansson och MP Domino som drar på det framme. Försöker närma sig, gör då 8, Ivars Viking. Men har 2 längder fram till ledande 4, MP Domino. In i sista sväng med 4, MP Domino. Hela tiden i rygg nummer 2, Filip. Försöker 11, Källsjö Viking. Men det är en bit fram till den här duon där 4 MP Domino är längden före nummer 2, Filip. Snart bara 100 meter kvar till mål. Stefan Johansson tillsammans med 4 MP Domino. Försöker utvändigt, gör nummer 2, Filip. MP Domino schabblar lite med travet så det blir hårt i mål.